Hej kära vänner och feminister. Jag hoppas att ni har en fin 8 mars trots att vi inte kan träffas och göra sånt som vi brukar göra på den internationella kvinnodagen. Demonstrera, ordna panelsamtal, fackeltåg och fester. Det är tråkigt och svårt för många, men det hindrar oss inte att hålla liv i den feministiska kampen. Den är alltid aktuell och alltid livsviktig. År 2020 slutade med en stor feministisk seger. Dagen före nyårsafton fick kvinnor i Argentina för första gången rätt till fri abort. Mindre än en månad senare kom istället ett bakslag. I vårt grannland Polen trädde en lag i kraft som i praktiken innebär att det nu är helt omöjligt att göra abort på laglig väg i Polen. De här händelserna påminner oss om två saker. För det första att kamp lönar sig. Den argentinska kampanjen för fri abort har förts av tiotusentals aktivister och organisationer i över 15 års tid. För det andra, att det spelar roll vem som har den politiska makten. I Argentina var det en vänsterregering som legaliserade abort. I Polen sitter istället en reaktionär högerregering vid makten som konsekvent angripit både kvinnors och hbtq-personers rättigheter trots stora protester och demonstrationer. Så kampen fortsätter i Polen, här i Sverige och i resten av världen. På gräsrotsnivå och i parlament. För kvinnors rätt till sin egen kropp, för rätten att slippa våld, hot och trakasserier i sitt hem, på gator och torg och på nätet. För rätten till arbete och försörjning, vård och utbildning på lika villkor. Jag hoppas att vi snart kan ses igen för att ta oss an det arbetet tillsammans. För det finns mycket att göra. Jag vill avsluta med att citera 84-årige Marta Rosenberg, en av abortaktivisterna som samlades utanför parlamentet när det historiska beslutet fattades. En reporter frågade vad hon skulle göra nu och hon svarade: nu ska jag hem och vila en stund. Och sen är det bara att fortsätta arbeta.